de här programmen är väl de man längtar mest till, Rolle, på hela travåret. Förutom våra egna, när vi har egna tävlingar, så är det väl elitloppsprogrammen som man längtar efter. Ja, det är alltid kul att se, alltid fina lopp, och i år är det speciellt bra. Det är ruskigt bra lopp. Jajamensan. Om vi ska ta en liten review tillbaka till förra veckan, så måste vi säga att vi var rätt ute på V75-omgången med tipsen vi lämnade. Ja, det såg bra ut. Det borde ha kunnat bli 7-1 för någon egentligen, men det var inte lätt att hitta den där Torbjörns i storloppet. Det är just det där sista. Det är svårt att sätta ihop det. Jajamän. Då ska vi prata lördagens tips. Vi ska säga direkt här att vi kommer ha söndagens tips direkt i anslutning med det här. Vi lägger alltså ut ett och samma program här med tips för lördagen och söndagen. Vi börjar med lördagen, och vi börjar med stoeliten som får visa upp sig först. Moving On tillbaka på svensk mark till exempel. Ja, det kan ju vara roligt att se. Man vet ju inte riktigt vilken form hon har. Hon har inte vunnit på slutet, men det är en fin häst. Vad ska man mer ha med? Ja, jag spikade Donna di Quattro förra gången, och den måste ju vara med, plus Roses Glory har varit jättebra. Och så har vi Wind the Waves från spår 9. Täckt. Japp. Då går vi till V75s andra avdelning. Här anser jag att det finns ett spikförslag. Vi får se vad du säger, Rolle, men jag tycker att det ser vettigt ut för 2 Talasio. Ja, det tycker jag också. I en omgång där man inte hittar några spikar, så vi kör på Talasio. Enade där när vi vänder blad till V75s tredje avdelning. Silverdivisionens final, man kan inte annat säga än att det är riktigt ögongodis det här. Jättefina hästar och ett bra lopp. Första tanken var att man skulle spika 4 Sir Ratsaput, men det är många bra emot. Som till exempel? Next on Non Sib, All Swinner med Grobar Patriot, Redison America. Du kan nog ta några till om det behövs. Take them? Ja. Med andra ord så ska man ta en del sträck i loppet. Absolut. Idel topphästar där. Då går vi till V75s fjärde avdelning, som är klass 2s final. På förhand känns det som att det är 2 hästar som sticker ut. Det är nummer 2 Eldrick Boko och 11 Le Miracle. Ja, fina bägge två. De har varit jättebra mot slutet. Även Björns Well Done Lamarck har ju varit jättefin. Och så har vi 12 Donato och EMS Svanstedt. Det kan bli riktigt spännande. Det skulle vara häftigt om Svanstedt kommer tillbaka och vinner lopp. Det är klart att han gör det. Då går vi till V75s femte avdelning. Det handlar om Diamantstoets final. Känslan direkt är att de på tillägg får jobbigt att plocka in 20 meter. Men samtidigt vet man det. Kör de undan det framme, då bäddar det för dem tillbaka. Ja, precis. Och det ser ut som 6 Basic, 7 Angel Rain tycker jag. Ett takeaway. De är ju bra. Sen har vi ju Lady of the Lake, Alvina Take It och Jesset som kommer bakifrån. Så några sträckor även i det här loppet? Ja. Det känns inte som det blir en 60-åtsare så här på förhand. Det vet vi inte. Allt kan hända i travet. Då är vi framme i bronsdivisionen, och vi, som vanligt när det handlar om bronsdivisionen, så är det ett kanonlopp. Ja, mycket, många fina hästar här. Som det är nog åtminstone 10 stycken som kan vinna. Hur löser man loppet? Ja, man måste i alla fall ha 3 Fossen Bonus, 5 King Sir Keir, 6 Heartbreaker VS, 9 Bartender in. Det är väl de första tycker jag, men jag vill nog ha 10. Och vilka ska du inte sträcka? Ja, det är väl nummer 10 Make It Quick och vad var det mer jag tänkte på? 7 White House Express tror jag inte räcker. Men många sträck även här. Det låter som det blir ett dyrt system, men har vi sparat en spik till den sista avdelningen, där jag i alla fall har en stark känsla för en häst. Hur känner du så här på förhand? Jag ska inte säga ännu vilken jag har. Ja, jag känner för Chavör. Då är vi lika där också. Då är vi lika på spiken den här veckan. Ja, jag tycker att han har varit så fantastiskt fin emot kanonhästar. Och visst, Bird Parker i all ära, men ja, jag tror att det här vinner guldtanden. Franskt stål biter inte på svenskt stål. Inte. Med andra ord så kom vi fram till att vi hade 2 bra spikar den här lördagsomgången i V75s andra avdelning Talasio och i V75s sjunde avdelning Sauveur. Då byter vi program, kommer till detta som då är söndagens program då, som innehåller en V75-omgång med 2 försök till Elitloppet och senare efter loppet direkt efter V75-omgången. Då får vi se finalen av
Elitloppet. Och ja, de här två försöken skulle ju faktiskt kunna vara två finaler. Ja, absolut. Det är jättefina hästar, så att det är spännande. Vi börjar i alla fall söndagens V75-omgång med att ha ett treåringslopp, treåringseliten. Lite lurigt lopp tycker jag. Ja, vi har ju 5 Make the Mark som är kanonfin och vinner varenda gång. Men nu är det 1600 och helt andra förutsättningar och det blir svårare för han då. Och när du är inne på just 1600, det är ju faktiskt 1609 meter, vilket gör att det är en del extra gynnade. De inre spåren och de yttre får lite jobbigare. Ja, skulle gärna vilja se Max Spirit gå felfritt här. Jag tror att han är livsfarlig. Det är hockeyuppfödd häst som visar sig vara jättebra. Tyvärr har han felat lite oturligt i två starter nu. Men i felfritt lopp så duger den gott och väl. Absolut. V75s andra avdelning. Du pratar om 10 hästar i bronsdivisionens final på lördagen. Jag säger 15 hästar i V75s andra avdelning på söndagen. Ja, det är ett svårt lopp med bra hästar. Och visst, det går åt många. Det är väl kanske några som sticker ut här mer än de andra. Men jag håller med dig. 15 vore ju allra säkrast. Då kan man i alla fall inte spricka, hoppas man. Nej, precis. Vill du peka ut någon speciell häst eller ska vi bara säga att man sträcker så mycket man har råd med? Ja, jag håller ju på Svanen, Bully Young. Då tar vi med oss den när vi vänder blad då till V75s tredje avdelning som är första försöket i Elitloppet Benders där vi får se bland annat Resolve. Ja, det här är ju spännande. Man vet ju inte så mycket om honom och visst, han kommer hit och har förberett han så att han är säkert med i segerstriden. Och så har vi bland annat Timo K då, som naturligtvis drar på sig massor med streck. Ja, och så har vi Propulsion som har varit kanonbra. Och så är det de andra som lurar i vassen. Och framförallt, tror jag, Mosaic Face. Ja, Timo K. Många hästar i den första V75s tredje avdelning, det första elitloppsförsöket, så ska det vara. När vi kommer till elitloppsförsök nummer 2, V75s fjärde avdelning, den stora favoriten Nuncio som nu ska köras av Örjan Kihlström. Plus eller minus? Ja, det är ju ett minus att det blir kuskändring på han och han har gått så bra för Tarsan hela tiden, så att det är väl det enda som grumlar himlen. 9 av 10 säger att det är plus, men Rolle ställer sig som den tionde personen. Absolut. Vad tror du om chansen då? Ja, jag tror att han vinner för att han är så pass bra. Men det finns inget som är säkert, för Royal Fighter skulle ansvara ledningen då blir han livsfarlig. Och Johnny Takter sa till mig i lördag så att Nuncio, den åt han upp alla dagar i veckan. Och då pratar han om on-track pirater med tanke på att han har Oasis B också. Just precis. Loppet det här nu då, om nu så skulle svika och han får ett tufft lopp eller svikande, det gör han väl knappast, man tar sig väl till final, hoppas vi i alla fall för finalens skull. Men är det 1, 2, 3 eller är det någon mer som lurar i vassen? Ja, man vet ju inte Call Me Keeper hur bra den är, men det är ju alltid spännande. V75s femte avdelning, nu handlar det om kallblod där jag har ett spikförslag. Du får börja. Ja, det är väl förmodligen samma, för att det är ju finnarnas häst här nummer 4 Vitter, och det är ju den som har framspår och de andra har bakspår. Ska det vara någon där framme som kan slå han så är det väl Fjordjärven i så fall. Men jag undrar om vi är rätt på det eller om vi är fullständigt fel ute med tanke på att nu har vi gett 3 olika spikförslag. Jag har gett 3 och du har gett 3 och det var det samma. Ja, det är konstigt. Den sjätte avdelningen tar vi oss till där jag säger att det finns en klar. Nummer 5, New Muscle Ås. Ja, jag vet inte. Jag har dålig kläm på den där, men jag tycker att det finns många bra hästar här också. Jag tittar på nummer 4, Falcon Dragon, där han har gått bra hela tiden. Och ja, Fighting Backs, Örjan igen och Judy Maggio. Jag tror att det är svårt det här också. Svårt tar vi med oss när vi kommer till V75s sjunde avdelning. Och svårt menar jag då att sätta Pinkman eller Uncle Lasse först i loppet. Ja, det är ju jättesvårt att bedöma då tiderna. De sa att han inte har varit så bra i år, men han har gått någon 9,5 bägge gångerna. Och sätta in den tiden här, de säger att det är en sekund, men det är i varje fall 10,5. Och ja, han ska slås. Pinkman pratar vi då. Yes. Är det spik för dig? Jag tror att man ska ha Uncle Lasse med också. Kanske nummer 8 Twister B, men ja, vi kanske behöver en spik. Då får vi ta Pinkman.
Men vi är för överens om att bästa spiken på söndagen är i V75:s femte avdelning nummer 4, Vitter. Och då kommer naturligtvis den sista frågan som alla de här dagarna innan Elitloppet ställer sig. Vem vinner Elitlopp? Nuncio eller Resolve? Och jag säger Nuncio. Lycka till med fantastiska tävlingar som är på Solvalla. Lycka till på spelet. Dubbla V75-omgångar väntar. Och som avslutning på den här kanonhelgen då en Elitloppsfinal.